America. It's time to go to America! Så nu är det dags att åka till USA och se vad som har hänt efter valet. Det var ju lite oväntat att Trump vann. Med tanke på att han tidigare försökte göra en statskupp. Att han är dömd för 34 brott. Och allt det där verkar som det bara runnit av honom som vatten på en gås. Och kandidaten på andra sidan, vicepresident, före detta senator, före detta riksåklagare. Hon diskvalificeras som inkompetent. Det verkar på mig som att skillnaden har varit mellan utbildade och lågutbildade. Jag har hört personer som säger att Trump han pratar som vanligt folk. För mig så kan han är inte kapabel att formulera ett relevant argument. Så jag tycker det verkar handla om utbildningsnivå. Men det spelar ingen roll nu. Det som spelar roll är hur kan man skydda USA från att bli en diktatur. Därför att det här hände redan i Venezuela. 1998 valdes en dömd kuppmakare, Hugo Chávez till president. Och folket varnades. Om han väljs till president så kommer Venezuela att bli diktatur och kommer att gå i totalt förfall. Och precis det har hänt. Så hur kan vi nu hindra att USA går samma väg? Vi säger det därför att jag är amerikan också. Och jag tror det är viktigt att lära sig från erfarenheten i Venezuela. Så häng med, så åker vi till Miami och pratar med venezolaner som var med och som såg hur demokratin förvandlades till diktatur. Häng med! Här i Miami så får man ju gå och titta runt i lite affärer också. Så nu har vi kommit till Dolphin Mall. Där vi har Bass Pro Shops i den här hörnan. Lite annorlunda båtar än i Sverige. Och så tomten och arena också. Här har nästan alla som har båt, så har de båten på trailer. Och kör hem den. Och för att de ska gå in i garaget så ser ni de har fällbar dragstång. För att få av dem så måste man ju köra ner i vattnet så de flyter av. Så de står på träbritsar där. Så därför gäller det att ha bromsar som tål havsvatten. Och hjullager som tål havsvatten. Vanliga hjullager blir förstörda. Men vad man har här är att man har easy loop som man trycker in, tar av denna och trycker in fett. Tills det kommer ut fett runt om. Så behöver man inte öppna och fetta om det varje år som man får göra med vanliga hjullager. Ja, välkomna till Bass Pro Shop.
Här i Florida, om man köper ett vapen så måste de göra en bakgrundskontroll. Och den tar 3 dagar ungefär. Och om den inte är klar så har man rätt att hämta ut vapnet sen. Men om den sen blir avslagen, då förlorar man vapnet och pengarna. Har man däremot en concealed carry license så får man oftast det här omedelbart. Det kan ta max en timme. Men det är klart, på helgerna kanske det tar lite längre tid. Så fungerar det här. Säljs rakt över disk. Men det här vapnen är givetvis låsta, men ammunitionen ligger där på hyllan så man kan plocka och betala i kassan. Så, nu har ni sett lite av vad det finns här i Bass Pro Shop. Fiske, camping, båtar också, boating, jakt, sportskytte och kläder för ändamålet. Så nu lämnar vi Bass Pro Shop. Jag fick läsa vad det hette, jag glömmer alltid bort namnet. Så går in i det som är Dolphin Mall i västligaste Miami i Florida. Och det här är liksom det som de flesta som kommer till Miami och till nu unga Latinamerika. Det här har tagit över efter det som tidigare var målet. Men många som åker från Latinamerika hit åker för shopping och inte för stranden. För det kan man ju hitta på andra ställen. Aine, vi behöver ett antal sådana skickat till Ukraina. Här säljer de kopior av Berkes solglasögon. $30 för 2 par. Och hon som säljer där, hon berättade för oss att det är vanligt i Miami att folk har originalet. Men det använder de bara för speciella tillfällen. Och så har man en kopia som man använder till vardags. Och här borta, vi går lite bort här, så säljer de originalen av de glasögonen. Så kan ni se skillnaden i priset. Det går inte att se skillnaden när man tittar på dem. I alla fall kan inte jag göra det. Men prisskillnaden, den kan jag se. Här kostar samma glasögon som man får på 300 kronor för 2 par där. Kostar här över $500, över 5000 kronor. Det är skillnad. Dessutom så har vi noterat att de flesta här är venezuelaner. Och vi är ju i det som kallas, vi är nästan i Doral, mycket nära. Doralzuela kallas det. För det är det största samling, eller största koncentration av venezuelaner utanför Sydamerika, tror jag faktiskt. Här har vi food court i Dolphin Mall. Jag hade tänkt att äta någonting här, men jag hittar inget tomt bord, så vi tar och åker till ett annat ställe där de har bra mat och billigt. Nu ska ni få se.
Ikea. Här kan man äta billigt och bra. French fries, mashed potatoes, mac and cheese, rice. Enjoy. Så, Ikea-mat. Nej. Nu ska vi se hur den kubansk café här. Café Cubano dos. Se. Kubansk kaffe i Hialeah. Det här är det mest kubanska man hittar i Miami. Hit kommer alla nyanlända. För det visar sig att ägaren här på den här kubanska restaurangen i Hialeah, centrum för kubanerna i Miami, är venezuelansk. Hon också. De har verkligen spritt ut sig över hela världen. Men här är det ren kubansk mat och så. Kubansk kaffe. Jättegod. Jag är nu i mitten på Hialeah kan man säga. 37 gatan, 12:e avenyn. Så. Jättebra ställe. Men det är klart det är bättre om man pratar spanska. Men det går ju. I alla fall, nu vill de bjuda på en sandwich för att vita kvaliteten på det de har. Voy a probar. Mycket god. Nu ska jag visa en annan sida av Hialeah. Här i hörnan av Okeechobee Road och 12:e avenyn ligger en affär som heter Gnocchi Barato. Och det är en förkortning av Ondus. Ja, det ska man inte säga. Du kanske får blockera det här. Det är ett fult ord i alla fall kan man säga på spanska. Bara billigt alltså. Ungefär. Fy vad billigt. Jäklar vad billigt. Här ska vi se nu vad man kan hitta för billigt. Former för sjuksköterskor och läkare och ditt och datt. MSRP rekommenderade priset. De tar ju inte nödvändigtvis det. Tennisskor $4. Men det är ju billig plast. I alla fall liknar de tennisskor. Väskor. 50. Inte så billigt. 6. Nu tillkommer ju sales tax på alla priser här för att priserna är enligt lag alltid annonserade utan sales tax. Så 7% sales tax i Miami. Och av det är 6% Floridas sales tax och 1% Miami-Dades lokala sales tax. Sales tax är ju det som vi i Sverige kallar det omsättningsskatt på sin oms.
que encuentras. No, eso no. Eso es barato. Det här är ju billigt. 10 dollar, 100 kronor. Men det känns ju väldigt plastiskt. Det här är tyg. Det här känns bättre. Ja, det är inte så dåligt med en skjorta för 10 dollar. 8 dollar, ännu bättre. $5 för ett par byxor. De är nästan här som slit och släng. Det är kanske inte det mest moderiktiga, men en sak är ju säkert att man kan hitta saker väldigt billigt här. Det kan man. Och för de som kommer nyanlända från Kuba eller från något annat land som flyktingar så är det ju bra att kunna köpa billigt här. Det är nästan som att köpa på second hand i Sverige fast det är nytt. Nu är vi i South Point, den södra änden av South Beach, av Miami Beach. Och här ska vi titta på en emblematisk park som brukar dyka upp i reklamen för Miami. Och som innehåller några element som har geomorfologisk betydelse. Det har att göra med skydd mot naturkatastrof. Men också lite mera politisk, vardagliga, ekonomiska saker. Det här vattnet ni ser framför oss här, det är hamninloppet till Miami och det heter Government Cut. Det var alltså the government, staten, som gjorde det för att få en bra inlopp här, för man behövde en hamn. Och här är då hamninloppet som nu är hamninlopp för kryssningsfartyg och sånt. Som man förresten nyligen har muddrat och gjort djupare för att kunna få in de nya Panamax-fartyg. Så här är Miami hamn som man säkert har sett många gånger på Miami Vice och andra tv-program härifrån. Om vi går neråt här så ligger South Point här. Och där finns det en stor jordvall som han har lagt upp för att skydda mot översvämningar vid orkaner. Jag flög drönare där för ett tag sedan. Jag tror jag ska lägga in den drönarfilmen här. Det blir bättre än den här. Ja, det finns mycket att berätta om historien här. Men så, när man gjorde den här Government Cut så bildades ju en ö där av det som var kvar av den här ön. Och den heter nu Fisher Island. Och den har bara förbindelse med färja, ingen bro. Och där bor en massa ryska mafiosos på den ön. Det finns ett annat ställe de bor längre norrut här. Men Fisher Island är känd som centrum för den ryska maffian här i Miami. Om du inte visste det så kan jag berätta varför Miami blev till. Historien bakom den här stan. Södra Florida var ännu inte erövrat av USA 1835. Så jag tror det var omkring 1837 de bestämde sig för att erövra södra Florida från indianerna, Seminole-indianerna som var här. De blev besegrade i slaget vid Okeechobee. Som jag tror var 1837. Men så småningom så tog de ju detta. Och sen någon gång i andra halvan av 1800-talet så var det en svensk sjöman som insåg att man skulle kunna odla
apelsiner i Florida. Det är ju apelsinstaten, Orange State. Men det dröjde ju inte så länge förrän det kom frost på vintern som hade sönder alla blommorna på apelsinbuskarna. Och då var det någon som upptäckte att här, Miami, den enda stad i kontinentala USA som har tropiskt klimat. Och tropiskt klimat definieras så enligt Köppens system att det aldrig finns frost. Det blir aldrig under 0 grader. Och i södra Miami-Dade County finns det ett område som heter The Black Soil, den svarta jorden, som är väldigt bra jordbruksmark. Där produceras en massa av vad som i Sverige sommargrödor produceras här på vintern, som jordgubbar till exempel. Och också då apelsin. Men då fanns det ingen väg hit. Man var tvungen att åka hit med båt. Och den här Government Cut fanns ju ännu inte, utan längre söderut så var de första husen som byggdes här av nordamerikanerna. På den tiden så var ju Key West den största staden i Florida. Och sen kom det väg och järnväg och staden började alltså som det att odla apelsin. Men sen kom det hit förrymda slavar, så de första befolkningen var ju negrer då som kom hit. Och sen kom det i andra världskriget, så hade man ju som sagt detta som en bas för att flotta. Det var viktigt för krigsansträngningen, och då kom det hit många unga män som sen efter kriget ville komma tillbaka hit när de hade sett klimatet här på vintern. Och då började de bygga städer som Miami Springs och Hialeah. Och i slutet på 40-talet byggdes mycket då i slutet på 40-talet. Och sen uppfanns ju det här med luftkonditionering som gjorde att man plötsligt kunde bo här hela året. Och så kom det hit rika judiska familjer som, det var ju redan på 20-talet de började komma, de rika. Som det här var ju rika från New York från början. Och sen hände det här med den kubanska revolutionen. En massa kubanska flyktingar kom hit. Fortfarande var det en liten stad. Det var den kubanska flyktinginströmningen som gjorde att Miami blev en viktig stad. Och så Miami Vice. Och Cocaine Cowboys, som ju var tre tror jag det var först, colombianska bröder. Som förde in kokainet här i USA, som hade en vision om det. Och för att kunna sälja kokain, det här var en ganska sömnig stad, men för att kunna sälja kokainet så behövdes det fester, det behövdes disco. Så de inte bara smugglade in kokain utan också medverkade till med de pengarna att bygga upp nöjesindustrin här. Och sen så kom Miami Vice på 1980-talet och skapade en stil. Det var inte så att Miami Vice reflekterade Miamis stil, utan Miami Vice skapade en stil som sen staden tog efter. Så det är kanske ett unikum i historien att en tv-serie har skapat en stil i en stad istället för tvärtom. Och sen har det bara gått på. Det har ju varit mycket av de hus man ser där i bakgrunden. Det är ju lyxlägenheter som folk har köpt för att investera sina pengar. På något sätt måste man ju tvätta knackpengar och andra korruptionspengar. Här får man visserligen betala fastighetsskatt, men i alla fall de har kommit hit med fickorna fulla pengar, eller snarare resväskorna fulla pengar och köpt för kontanter. Och det har bidragit till att ekonomin i Miami blivit som den blivit. Så Miami var, i alla fall när jag bodde här, den stad i USA som hade störst skillnad mellan rika och fattiga. En extrem nivå, spännvidd. En väldigt unik stad. Och också en stad där väldigt många har kommit som har flytt diktatur och sökt frihet. Och det är någonting som verkligen karaktäriserar den här staden. 2 saker. Kriminell aktivitet och söka frihet från diktatur. En fantastiskt märklig blandning som har gett en unik stad. Jag kan berätta en annan historia här. En bekant. Hans pappa hade hjälpt Fidel Castro smuggla in granatkastare för revolutionen på Kuba. Men sen direkt efter revolutionen så började Fidel Castro och hans anhang konfiskera deras tillgångar, cementfabriken och båtarna
Och han hade 2 båtar kvar. En vecka efter revolutionen fick han reda på detta. Och så telegraferade han till båtarna: återvänd inte till Kuba. Så åkte han hit till Miami med de 2 båtarna som återstod. Och startade ett nytt rederi här uppe i Miami-floden. Antillian Marine. Nu ska vi ta och köra upp på Ocean Drive. Den säkerligen mest kända stället här i Miami för alla turister. Det är röd flagga, ser jag, mycket vind. Det kanske stör mikrofonen också. Men jag ville berätta att igår så gick vi ner till Ocean Drive för att ta foto och äta. Men tyvärr, när vi tog en Uber dit med en kuban vid namn Julio som har en bror som bor i Sverige, gift med svenska, så glömde jag kameran i Uber när vi satt och pratade med honom. Och även om jag direkt efter vi hade gått av kom på att jag hade glömt kameran och skickade meddelande och voicemail till honom, så har han inte hört av sig. Det var ungefär 20 minuter till det första meddelandet och nu har det gått. Ja, det har gått. Han har inte hört av sig än. Den som bara läser det som står i media kommer aldrig att lära sig historien, utan man måste lyssna på individuella händelser för att förstå hur de olika punkterna hänger ihop och bildar helhet. Bueno, ¿qué más? La situación que tenemos ahora. Tenemos Venezuela, Cuba, Nicaragua. Esos 3 son los más complicados. Los más complicados. Los más Sí. complicados, pero ve acá, pero en el tema, por ejemplo, México con el narcotráfico, la gente no habla mucho porque México, vamos a decir que es tan democrático. Sí, y tenemos Honduras con Xiomara Castro Zelaya, que está al lado de Maduro. Exactamente, o sea, el narcotráfico sigue escogiendo presidente, sigue teniendo aliados en detrimento de la Y sociedad. Bolivia. Bolivia, que ahorita, Bolivia ahorita tiene un escándalo precisamente por pedofilia con Evo Morales. Pero fíjate, en Bolivia tenemos el caso de la presidenta esta que todavía está presa. Ay, todavía sí. Todavía está presa, ya no la han soltado. Ay. Entonces, eso es parte de la tragedia. Tú dices, es todo, o sea, ¿cómo es posible ella no cometió delito y todavía está presa? O sea, no la han soltado. Ay, mira, y también en Venezuela hay mucha gente presa ahora Muchísima. después de las elecciones. Mira, hay un cuento que ni siquiera en Noruega se sabe. Hay una chica noruega que estaba en Venezuela para votar y después iba a regresar a Noruega. Y empezó a hablar con alguien en el aeropuerto y ella dijo que Maduro perdió y por eso lo metieron preso en el INEF y sigue ahí. Bueno, no, pero más trágico que eso, Wolf, y eso sí es muy doloroso, es lo de los menores de edad. Niños de 11, 12 años que, oye, se han tratado de quitar la vida a varios de ellos, porque imagínate tú a esa edad, con 11, 12, 14 años, que es verse en una cárcel, que con las torturas que le hacen. O sea, de verdad que el problema del terrorismo de Estado que ejerce Nicolás Maduro sobre la población venezolana es de cuidado. Y debería, o sea, por humanidad. Yo pienso que por humanidad debería tenerse un poquito de consideración y solidaridad con el pueblo venezolano. Sí, porque también, no es solamente por solidaridad, sino eso afecta a nosotros. Como en Suecia había un caso contra de un asfalto, que en Colombia lo llaman el Pablo Escobar sueco. Y él compró droga de alguien que llaman el zar, que viene del cartel de Medellín. Y cuando detuvieron a de un asfalto por la segunda vez o algo así, porque le soltaron a Suecia, le detuvieron en España. Ese zar huyó a Venezuela, desde allá a Cúcuta, y después fue detenido al inicio de este año.
él fue el proveedor. ¿Y de dónde comprar droga en Cúcuta? Obviamente de esa gente que me tenía secuestrado. Es que fíjate, parece que no hay la voluntad de acabar con eso. Parece. Pareciera que es que son parte del negocio, o sea, tristemente. Porque, es lo que porque uno ellos llega podrían a hacer. haberme preguntado mucho sobre el narcotráfico, O sea, no les interesa. No les interesa. Entonces, pareciera que el negocio del narcotráfico da para mucho. Creo que ¿cómo digo yo? Recuperarte después que estos regímenes han estado un tiempo en el poder, se necesita medidas muy drásticas que no todo el mundo se arriesga a asumir o a tomar. Entonces, si tú no, cuando tú llegas al gobierno y no tomas esas medidas drásticas que tienes que tomar, se te va pasando el tiempo y es como si nosotros los venezolanos decimos, vas corriendo la arruga y cuando quieres recoger ya se te pasó el periodo, ya no tienes tiempo. Fíjate, por ejemplo, hay escenas de California que son terribles, o sea, que tú ves a la gente en la calle pero drogada, que tú dices, ¿cómo es posible que eso esté pasando aquí? Ciudades enteras donde tú por donde camines están en las calles, una cosa terrible. Sí, entonces no hay, o sea, yo creo que no hay la voluntad real de atacar el tema del narcotráfico. Estoy convencida de que no hay la voluntad para hacerlo. Sí. Me encantaría ir para contestar preguntas. Porque yo creo que de eso se trata, de oír voces que tengan algo que decirte, algo que contarte. Me encantaría hacer un evento así. Entonces, desde mi experiencia, el tema mío quizás le pueda parecer muy ego, no, pero es que, discúlpeme, yo estuve 25 años en un organismo electoral. Fuiste la máxima jefa. Salí Exacto, o sea, salí de ahí, estuve 25 años. No fui ninguna revista, yo empecé a los 19 años de asistente. ¿Y cuándo saliste de Venezuela en 2004? ¿Por qué fue y cómo saliste? Porque yo descubro el fraude electoral del 2004 del revocatorio. Porque el fraude electoral del 2004 comienza con las firmas. O sea, no es solamente lo que pasó con las máquinas, unas máquinas que no tenían background para ser utilizadas. El fraude del 2004 empieza con el tema de las firmas. Peor, el fraude del 2004 comienza cuando se le da una interpretación a la Constitución diferente a la que es. En la Constitución se decía que el referéndum, si tú sacabas más votos para sacarte de los que habías sacado para estar, estaba fuera. No era volver el sí o el no, era Chávez ganó con 1.100.000. Y si la gente votaba para sacarlo, 1.200.000, quedaba fuera, estaba revocado. Esa era la verdad. Eso era lo que era la Constitución, eso era lo que decía la Constitución. Y la Constitución de Chávez. Y la Constitución de Chávez. Entonces hubo una interpretación, una mágica interpretación, no, que el sí, que no, que si el sí gana, que se queda. No, ahí era, ¿lo quieren sacar sí o no? Sí, lo quieren sacar, punto. Más votos de lo que había sacado para elegirse. Ese era el referéndum revocatorio. Y como tú estabas en contra de su proyecto. De ese proyecto, y no solamente eso, primero que me opuse a esa interpretación. Hubo un juez muy valiente, Martín Urdaneta, que lo dijo, le dijo, un momentico, esta no es la interpretación constitucional. Sin embargo, fíjate que el miedo hizo que los partidos políticos dijeran, no importa, porque de todas maneras lo vamos a sacar. No, tú no puedes aceptar inconstitucionalidades e ilegalidades en ningún momento, porque cuando tú empiezas a aceptar ese tipo de cosas y relajas la norma, ya después no vas a poder atajar. Entonces todo comienza cuando una interpretación errónea, manipulada, para no ejecutar el referéndum como tenía que hacerse. Después lo de las firmas, ese control de las firmas, la nulidad de las firmas, que se trató de anular firmas que no se tenían que anular, y ya por último esas máquinas que definitivamente también fueron un desastre. Entonces a mí me acusan, yo salgo diciendo, las firmas son suficientes, vamos a referéndum revocatorio, y Jorge Rodríguez me manda a buscar. Y a mí me votan, no me pagan ni prestaciones, ¿Y cómo saliste de Venezuela? No, en ese momento pude salir, él me acusa de conspiración, pero en ese momento, todavía en el 2004, no era esa cacería, o sea, estás ahí, pero vamos a ver qué pasa. Entonces yo salgo de Venezuela en el 2004, después del 2004 estuve yendo a Venezuela, entraba por Cúcuta. Hay videos míos en varias reuniones, yo entraba, hablaba, volvía a salir. Hasta la última vez que yo fui fue en el 2012 con Capriles,
que fue una oportunidad que tuvimos. O sea, que nosotros somos mayoría desde el año 2004. Sí. O sea, hemos sido mayoría siempre. Lo que pasa es que, y se ha Sí. aprobado. Esto que dicen que no, esto siempre se ha aprobado. Lo que pasa es que tampoco hubo voluntad de prueba. Mira, en el año 2007 pasó algo muy, muy simple. En el año 2007 se paró la contabilidad en el 94%. Falta un 6% por totalizar. Pero cuando tú agarrabas ese 6% y lo sumabas, había más votos que electores. Eso era suficiente para haber dado al traste con el proceso electoral en Venezuela. Y había la demostración plena de que había más votos que electores. Eso no se quiso hacer. Entonces, el tema es ese. O sea, yo creo que en este momento de la historia del mundo, intención y acción Sí, van de la mano. está Intención y claro, acción. está claro que desde 2004 ese régimen ha sido minoría, ha sido una dictadura. Que después se volvió una tiranía. Sí, y ha tardado muchos años para el mundo reconocerlo. Todavía hay partidos en Europa que no quieren reconocerlo porque ponen la ideología antes. No ponen la ideología, ponen el interés económico. Bueno. Porque cuando tú hablas de los millones que salen en oro y cuando tú hablas de la mina que se le dio a tal persona en España, cuando tú ves cómo se ha repartido y cómo se ha desangrado los recursos venezolanos en corrupción, en corruptores en el exterior, hay razones para eso. Yo creo que muy poquitas personas pueden creer que hay una ideología, pero la mayoría es una cuestión de negocio, de intereses, de dinero, de concesiones, de poder. Es otra cosa lo que se maneja en Venezuela, desafortunadamente. Sí, hay gente que quiere mucho dinero. Y lo vemos aquí en esa cosa. Es increíble la riqueza que hay aquí, pero aquí hay que trabajar. Sí. Aquí hay que trabajar, aquí no te regalan nada. Bueno, fue un placer verte. Para mí también, y oye, me invitas a Suecia, que yo quiero ir a Suecia a hablar Vamos a echarla por de la pared. Venezuela. Sí, ok, gracias.